Jaha, hej och välkomna till kvällens Skeptikerpub online. Det här med skeptikerpubbar är ju en tradition som vi har inom skeptikerrörelsen, inom vetenskap och folkbildning. Ett sätt att umgås där man kan diskutera med intressanta personer, lyssna på intressanta föredrag och under ganska informella förhållanden. Nu när vi har pandemi pågående så är det inte lika lätt att träffas på pubben, så då kör vi den här virtuella pubben. Man får naturligtvis lov att dricka vad man vill medan man tittar. Även vatten och alkoholfritt går alldeles utmärkt. Formatet som vi ska ha ikväll är att vi ska ha ett föredrag först. Sen kommer vi ha en kort paus och sedan en frågestund. Och de som vill ställa frågor till föreläsaren kan skriva in det på en sajt som heter Slido. Innan jag presenterar kvällens gäst som är Sven-Ove Hansson, och jag har honom här i en liten låda vid sidan om mig, så vill jag att berätta att vi redan har bokat nästa tillfälle. Vi kommer att försöka göra det här varje månad. Nästa tillfälle blir den 10 november och det blir med Dan Warhammar, som precis som kvällens gäst har varit ordförande i WoF och nu är preses för Kungliga Vetenskapsakademin. Han kommer att prata om årets Nobelpris och kanske också ge lite insight om hur det här med Nobelprisutnämningarna går till bakom kulisserna, eftersom han har insyn där. Men mer om det sedan. Så nu tänkte jag lämna över ordet till Sven-Ove Hansson. Han är professor emeritus vid avdelningen för filosofi vid KTH. Han har speciellt forskat om vetenskapsförnekelse. Han var också med och grundade Vetenskap och folkbildning en gång och var föreningens första ordförande med början 1982. Och idag ska han då tala om forskning angående klimatförnekelse. Så varsågod, Sven-Ove. Tack så mycket. Att få vara med vid detta tillfälle och prata om någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Jag har ju hållit på rätt länge med att studera pseudovetenskap, och på senare år så har det blivit mer och mer en fråga om vetenskapsförnekelse. Och det jag tänkte göra är att jag ska sammanfatta egentligen två skrivna och början på en oskriven forskningsartikel. Och den första, den handlar om själva frågan om hur man ska se på förhållandet mellan vetenskapsförnekande och pseudovetenskap. Och om man börjar titta lite grann på de där två formerna utav problematiska förhållningssätt till vetenskapen, så tycker jag att det ganska snart utkristalliserar sig att det finns ett mycket bättre sätt att systematisera det. Nämligen genom att säga att vetenskapsförnekandet är en form utav pseudovetenskap. Och jag tycker att man kan dela in pseudovetenskaperna i två huvudkategorier faktiskt. Och den ena huvudkategorin, det är de som har en egen teori att föra fram, som där deras avvikelse från den accepterade vetenskapen handlar om att de vill föra fram en egen teori som inte stämmer med den. Och då har vi såna här former som till exempel astrologi, scientologi, homeopati, transcendental meditation, alla de här olika formerna av kvacksalveri-anknutna pseudovetenskaper av det slaget. Men sen finns det en annan form av pseudovetenskap som handlar inte om att lägga till, så att säga, utan att ta bort någonting, där det är någon del av den etablerade vetenskapen som man är motståndare till. Och där tycker jag att man kan säga att vetenskapsförnekande helt enkelt är den formen av pseudovetenskap. Och det första exemplet som fick den här termen förnekande om sig, det tror jag var förintelseförnekandet. Och sen finns det sådana former som klimatvetenskapsförnekande, förnekandet av relativitetsteori, förnekandet av AIDS, eller samband mellan AIDS och HIV, som fortfarande förekommer även om den trängs tillbaka en hel del. Förnekandet av vaccinationens positiva
hälsoeffekter, förnekandet av tobakssjukdomen och så vidare. Så det finns en lång rad sådana. För att studera detta så jämförde jag tre former utav vetenskapsförnekande som är klimatvetenskapsförnekandet, högaktuell, som är kreationismen, som ju inte handlar om att föra fram en egen teori utan bara om att tillbakavisa evolutionen, som är en stor del utav, som man kan hela moderna biologin bygger på. Och den tredje är relativitetsteoriförnekandet, som inte är någon stark rörelse nu men som var väldigt stark på 1930-talet. Och de har rätt många gemensamma karaktäristika, och de har väldigt många karaktäristika som är gemensamma med vanlig så att säga pseudovetenskap, de som förespråkar en egen teori, vilket är skälet till att jag tycker att man kan beskriva dem som två former av samma sak. Framförallt förhållandet till hur man förhåller sig till vetenskaplig evidens överhuvudtaget är väldigt likartat mellan de här olika riktningarna. Men så finns det en stor skillnad, och det är i synsättet på den vanliga vetenskapen, och framförallt om man söker konflikter med den eller inte. Och där är en väldigt tydlig skillnad mellan de här två formerna av pseudovetenskap, vilket är en viktig anledning att skilja dem åt. Astrologer brukar hävda att det finns ingenting i astrologin som strider mot den vanliga vetenskapen. Homeopater påstår att deras lära inte alls strider mot kemi och farmakologi eller så, utan det är bara tillägg och det inte, vill alltså tona ner motsättningen mot den vanliga vetenskapen. Hela idén att tala om kvacksalveri i olika former som komplementär medicin är ju just ett försök att säga att det är bara tillägg och inte någonting som strider mot den vanliga medicinen. Så att de vill tona ner det här med konflikter, medan däremot de som sysslar med vetenskapsförnekande, de gör precis tvärtom. De behöver konflikter med den vanliga vetenskapen, och det de framförallt sysslar med, det är att försöka skapa en felaktig bild av att det finns en stor konflikt inom vetenskapen på det område som de försöker att föra fram sina teorier inom. Så till exempel kreationisterna har ju hela tiden hävdat att det finns en konflikt mellan två uppfattningar och att de ska då få lika tid i skolan. Relativitetsteorimotståndarna på sin tid, framförallt 30-talet, betedde sig ungefär likadant. Och vi har ju sett hur förnekarna av klimatvetenskapen på olika sätt försöker att framställa det som att de är ett fullvärdigt alternativ och de ska ha lika mycket tid, framförallt i media. Och det här, den här skillnaden är väldigt viktig att hålla reda på, för att det gör också att vetenskapsförnekarna ofta är väldigt svåra att hantera för den vanliga normala forskaren som är van att diskutera med människor som vill föra en sakdiskussion. Jag brukar säga till forskare att man lätt tänker sig att det är ungefär som på det vanliga seminariet, att är det någon som säger emot och säger men det här kan väl inte stämma, skulle inte kunna vara så här istället. Så särskilt om det är en ung student, så blir man glad att det är någon som engagerar sig och säger att jo, det var väl en intressant invändning, men, och sen så förklarar man varför det är fel och tror att man då kan övertyga den här personen, vilket man brukar kunna då när det är på det sättet. Men så fungerar det ju inte med de här vetenskapsförnekarna, för att det kvittar vad man för fram för argument så står de ändå kvar vid sin ståndpunkt. Och det är ett förhållningssätt som naturligtvis gör det väldigt svårt att diskutera med dem. Så jag har tittat lite grann, och så det ska man alltså vara medveten om och vara beredd på när det gäller att ha att göra med sådana riktningar. Sen har jag tittat lite grann på, kan man säga, mera sociologiska karaktäristika, och det finns en del lite intressanta likheter mellan de här olika vetenskapsförnekande inriktningarna.
De har alla det gemensamt att de har en väldig brist på kompetens inom det området det rör sig om. Det är alltså anmärkningsvärt hur svårt de har att hitta folk med utbildning inom området som kan bidra till deras verksamhet. De allra flesta av de som framstår som framställs som klimatexperter och som inte håller med den gängse vetenskapen saknar utbildningen i det området. Ofta har de en hög utbildning inom ett annat område men inte inom det området. Och det är likadant med kreationisterna. Det är förbluffande för utbildade biologer bland kreationisterna med tanke på hur många som utbildas i biologi. Och det var likadant med relativitetsteorins förnekare. Dock är det så att av de här tre riktningarna så var det en som hade störst tillgång till kan man säga, någon mening kvalificerad akademisk kompetens. Och det var motståndarna till relativitetsteorin. De hade faktiskt tre Nobelpristagare på sin sida i fysik. Men ingen av dem var en teoretisk fysiker som riktigt förstod vad det här handlade om. Och det intressanta är att trots att de var Nobelpristagare så fick de inte in några relativitetsteori förnekande artiklar i facktidskrifterna, utan den vetenskapliga granskningen av artiklar fungerade faktiskt väl i det fallet. En annan liten anmärkningsvärd sociologisk iakttagelse är den väldigt starka manliga dominansen inom vetenskapsförnekande, som är betydligt starkare inom vetenskapsförnekande än inom den andra formen av pseudovetenskap. Jag tror att det varierar mellan olika pseudovetenskaper. Man kan inte säga något väldigt tydligt där. Däremot är det så att vetenskapsförnekandet är väldigt starkt dominerat av män. Det är kanske inte så konstigt när det gäller förnekandet av relativitetsteorin, för att det handlade om fysik, och då skulle man kunna tänka sig att ja, då kanske den andra sidan var lika dominerad av män som fysiken var då. Men, och det kanske inte heller är så väldigt anmärkningsvärt när det gäller klimatvetenskapsförnekandet, som är en nästan totalt manlig verksamhet. Men det är väldigt anmärkningsvärt när det gäller kreationismen. Därför att om man skulle bege sig iväg till en biologiinstitution och vilja få veta någonting om evolutionen och fråga vem är den bästa experten här, säg på spindlarnas evolution eller vad vi nu vill veta någonting om, så är sannolikheten väldigt hög att få tala med en kvinna, därför att kvinnor är väldigt väl företrädda inom biologisk vetenskap. Men kreationismen är en extremt manlig verksamhet, och det kan man försöka fundera på vad det beror på. I vart fall så är det här en iakttagelse som inte stämmer överens med den vanliga fördomen att logiskt tänkande och vetenskaplighet skulle vara förbehållet män. Lite känsligare att konstatera är ju då att det finns väldigt starka politiska kopplingar. Och det hade inte varit så känsligt om man kunde säga att det var politiska kopplingar åt båda hållen. Det skulle vara väldigt enkelt att tala om det här om man skulle säga att ja, det finns vetenskapsförnekare till höger och det finns vetenskapsförnekare till vänster. Och de sistnämnda är väldigt ovanliga. Det finns men väldigt få, och om man tittar på det i USA, där det finns mest undersökningar om det här, så är det slående att vetenskapsförnekandet hör hemma på praktiskt taget bara den ena politiska sidan. Tidigare var det så att vaccinationsmotstånd var ganska blandat, jämförelsevis blandat då, och så det fanns folk från olika politiska riktningar, men numera så är även vaccinationsmotståndet i USA extremt dominerat av folk från den ena sidan av politiken. Och det är naturligtvis någonting som skulle jag säga komplicerar för oss som vill bekämpa de här vanföreställningarna, därför att oavsett vad man har för politisk uppfattning själv, så har man väl ingen lust att politisera de här frågorna och vilja att alla som ska ha en annan politisk uppfattning dessutom ska ha en felaktig uppfattning om vetenskapen.
Så det är ganska problematiskt att det har blivit så politiserat. Och ja, vi har ju sett de senaste dagarna hur långt det har gått i USA för tillfället. Så att det är detta mycket problematiskt. Samtidigt ska jag säga att det är olika typer av politiska riktningar. Klimat, de här tre områden jag nämnde, det är så att relativitetsförnekandet, det var på sin tid huvudsakligen nazister som förnekade relativitetsteorin, och det hade väldigt mycket att göra med att Einstein var jude. Men det var en väldigt tydlig politisk koppling där, också i andra länder än Tyskland. Kreationismen är ju kopplad till, framförallt till vissa fundamentalistiska rörelser som dessutom då har en politisk koppling. Medan motståndet mot klimatvetenskapen väl framförallt är mer kopplat till ursprungligen till kommersiella intressen, kan man säga. Men det finns en lång diskussion, och nu kommer jag över till det andra temat jag ska prata om här. Det finns en lång diskussion om huruvida det här vetenskapsförnekandet som vi sett blivit så starkt på senare år, huruvida det har någon koppling till det som brukar kallas för akademisk kunskapsrelativism. Det finns en ganska lång tradition av folk inom samhällsvetenskaperna som helt enkelt vill förhålla sig neutrala till, eller är allmänt negativa till, naturvetenskapen, negativa till naturvetenskapens kunskapsanspråk, och menar att man inte ska lita så mycket på vetenskapen. Och det brukar kallas för kunskapsrelativism. Det finns inom det som brukar kallas för postmodernism. Det finns en väldigt stark sån riktning inom det som brukar kallas för science and technology studies, som är så att säga sociologiska studier av vetenskap, som går ut på att man ska inte, så att säga, lita på naturvetenskapen. Det väldigt vanlig ståndpunkt är då att man ska förhålla sig neutral i kunskapsfrågor utanför sin egen disciplin. Och då har det först en diskussion, ganska hetsig ibland, om huruvida den riktningen, de som har drivit de här teserna, huruvida den riktningen har bidragit till framförallt då klimatvetenskapsförnekandet. Och den vanliga uppfattningen inom de här riktningarna bland postmodernister och science and technology studies är då att man säger att nej, det har vi inte bidragit till, därför att vår kritiska förhållningssätt till naturvetenskapen är av en helt annan karaktär, av mera metodologisk karaktär och så vidare, och har därför inte alls någonting att göra med den här vulgära klimatförnekandet. Så de försökte säga att de inte har med det här att göra, men sen finns det andra som sagt att jo, men det verkar ju, man tittar på argumentation, så verkar det väldigt lätt att använda för sådana ändamål. Och då bestämde jag mig för att gå till källorna ordentligt. Så det jag har gjort är att jag har studerat hur akademiska kunskapsrelativister själva har resonerat om klimatet. Och när jag gjorde det så tänkte jag att jag skulle bara hitta lite grann, men det blev mycket större än jag trodde. Det visade sig nämligen till min och kollegors stora förvåning att det finns en väldigt stor tradition från 1990-talet som de som själva deltog i, om de finns kvar, inte längre gärna pratar om. Nämligen att framförallt inom den här riktningen science and technology studies förekom väldigt mycket kritik mot klimatvetenskapen och förnekande av klimatvetenskapen. Så att jag har alltså fått ihop en ganska rejäl lista på detta och mängder med citat. Och jag ska ge lite exempel på detta. En man som hette Frederick Battle, som var mycket uppburen miljösociolog,
skrev i början på 1990-talet tillsammans med några medarbetare artiklar där de sa att de skulle dekonstruera vetenskapen om globala klimatförändringar. Och de erkände då, att vilket är rätt intressant, de höll med om att ja, det finns ett konsensus inom klimatvetenskapen, men de menade att det var en konsensus som var prematur, som inte byggde på tillräckligt mycket mer fakta. Och de kritiserade politiker, till exempel skrev de väldigt argt om Margaret Thatcher för att hon hade då sagt att man skulle lita på klimatvetenskapen och att det här var ett problem. Och de angrep det här på ungefär på det här sättet, att här har vi ett jättekonstigt fenomen. Forskare springer omkring och tror på att vi har klimatförändringar av det här slaget, och det är ju, finns ju ingen anledning att tro på det. Det måste vara någon sociologisk förklaring till detta. Så de försökte att sociologiskt förklara hur det kunde komma att det fanns ett konsensus om klimatvetenskapen. Och gjorde inga större ansträngningar vad man kan se att sätta sig in i vad detta konsensus grundade på. Och det är ganska märkligt, men alltså en förklaring jag kom fram till, det var en sån här riktig sociologisk klassiker som säkert många har hört talas om, nämligen att detta, och det är nästan vad som helst, beror på arbetarklassens tillbakagång. Så då menade de att arbetarklassen hade blivit mindre viktig i västvärlden, och då hade detta skapat ett ideologiskt vakuum, och då hade det, i detta ideologiska vakuum så hade det kommit in någonting som heter miljörörelsen, och miljörörelsen behövde en ideologi, och då tjänade deras syfte att ha det här med klimatförstörelse som någon sorts övergripande problem som passade in i deras propaganda. Och samtidigt försökte man då tala om hur illa detta var genom att hävda att man då lurade tredje världen till att tro att man i de fattiga länderna hade ett problem gemensamt med ett stort och viktigt problem gemensamt med den rika världen, medan man i förverket därigenom så att säga suddade ut de reella motsättningar som fanns däremellan. Ja, det var ungefär den teorin de hade om varför klimatforskare trodde på klimatförändringarna. Man kan ju tycka att det hade funnits skäl att tänka på annat sätt om detta. Ett annat exempel som jag blev rätt intresserad av när jag upptäckte, det gällde, som jag sysslat en del med riskforskning, så finns det två amerikanska författare, Mary Douglas, en antropolog, och Aaron Wildavsky, en statsvetare, som har skrivit väldigt mycket om att risker är egentligen bara subjektiva och väldigt starkt tonat ner föreställningarna om objektiva risker. Det har jag alltid varit negativ till, för att det är klart att vi har subjektiva uppfattningar om risker, men när man talar om risker så talar man normalt sett om verkliga ting som borde tas på allvar. Och det jag upptäckte i den här genomgången av litteratur, det var att de var båda också negativa till klimatvetenskapen. Och Wildavsky, som var mycket uppburen statsvetare, han skrev en bok som hette But Is It True? Eller så, där han lät sina doktorander, han instruerade sina doktorander och ibland också grundnivåstudenter i statsvetenskap till att de skulle läsa naturvetenskaplig litteratur om olika miljöproblem och se efter hur de där problemen var riktiga eller inte. De hade alltså ingen, hade alltså inte ens grundutbildning i biologi, kemi och så vidare, de ämnen som var aktuella, för att inte tala om klimatologi. Och instruerade han det på sånt sätt så att de var lagom kritiska till det de läste, och då kom han fram till att de hade med utgångspunkt från sin kunskapsnivå kunnat fastställa att naturvetarna hade fel i de här frågorna. Och det blev en bok som uppskattades på sin tid på 90-talet av rätt många av hans meningsfränder. Och Mary Douglas var så sent som 2006, året före sin död, så skrev hon om att man absolut inte hade någon anledning att tro på klimatvetenskapen. Ett annat namn som kanske någon av er har hört talas om, det är Brian Wynne, som är en väldigt känd miljösociolog och som man idag förknippar
med ett starkt stöd till klimatvetenskapen, men det är så att långt in efter andra halvan av 90-talet så skrev han väldigt anmärkningsvärda saker om hur man skulle dekonstruera klimatvetenskapen och att de här klimatmodellerna var inte något annat än att tillämpa så att säga väderprognoser långt in i framtiden. Nu kan man undra vad det här bara några speciella enstaka personer var. Det kanske så att de allra flesta som sysslade med att studera miljö- och vetenskapspsykologi gav uttryck för en motsatt uppfattning. Ja, tyvärr ser det inte riktigt så ut, utan det här var den dominerande bilden. Det var flera som skrev om det. Det fanns tidiga kritiker som försökte tala om att det är för hemskt att vetenskapssociologi och miljösociologi är så negativt till klimatvetenskapen. Det kom ut en stor handbok år 1995, Handbook of Science and Technology Studies, en tjock handbok som skulle täcka hela det här området. Klimatet finns omnämnt på ett ställe, bara ett stycke, och i det stycket ges en enda referens om klimatet, och det är en referens till en artikel från 1991 där man försöker förklara bort klimatförändringarna som att de beror på variationerna i solens aktivitet. Det är bara det att 1992, alltså 3 år innan den här boken kom ut, så kom det en annan artikel som mycket tydligt visade att den artikeln från 1991 var felaktig på det sättet att man lyckades kvantifiera de här soleffekterna och visa att de var så små att de inte alls kunde förklara det här. Så den allmänna bilden är helt enkelt att på 90-talet, så särskilt i dess början, så fanns det en stark och väl uttalad skepticism mot klimatvetenskapen i de här kretsarna. Den mycket uppburna engelske sociologen Anthony Giddens skrev en bok 1994 där han nämner klimatet på några rader, och där ger han som enda referens ger han en vetenskapsförnekande text, och så säger han då att man vet inte om det förekommer några klimatförändringar eller inte. Ja, då kan man fråga sig, vad är det som gjorde att de här människorna kom fram till den här uppfattningen? Och då ska man se att jag tror det är viktigt att konstatera att klimatvetenskapsförnekandet är inte det enda formen av pseudovetenskap som har fått stöd i de här kretsarna. Rätt många av dem, långt ifrån alla, men rätt många av de aktiva inom det här området har anammat andra pseudovetenskaper. En man av Steve Fowler till exempel har uppträtt till stöd för kreationister och även hävdat att man inte kan veta huruvida AIDS förorsakas av HIV eller inte. Det finns andra som förespråkat de så kallade N-strålarna som är en klassisk pseudovetenskap. Det finns förespråkare för tokiga teorier om vitamin C och så vidare. Och oftast, i flera fall, så säger de väldigt tydligt att de gör en relativistisk analys eller att de gör en sociologisk analys av de här frågorna. Och det är ju lite svårt att förstå när någon till exempel som i ett fall säger att man har gjort en sociologisk analys och konstaterat på grund av den att det inte går att säga att AIDS förorsakas av HIV. Det är ju faktiskt inte en sociologisk fråga. Så det är en väldigt stark övertro till den egna disciplinens förmåga att avgöra frågor inom andra discipliner. Det är en övertro som de möjligtvis har tagit över från min egen disciplin, filosofi, där sådana tendenser också har förekommit och ibland fortfarande förekommer och ställer till en stor skada. Men en annat fenomen är att man har talat väldigt mycket om den så kallade the underdog. Att idén var att man skulle stå på
the underdogs sida. Och vem är då den här underdog? Ja, det var den epistemiska underdog. Det var alltså den som hade svårast att komma fram med sina kunskapsanspråk. Och det betyder ju då att den underdog som man skulle understödja, det var ju den som inte stöddes av den vanliga vetenskapen. Och det finns till och med uttalanden från den här diskussionen där företrädare för den här vetenskapsinriktningen har hävdat att man ska särskilt stödja de som hamnar på den andra sidan än de som har the power that comes from being right, vilket alltså innebär att man ska stödja de som har fel. Och det blir ju en ganska konstig kriterium för vad man ska tro på som forskare. Jag ser ju som ett väldigt grundläggande fel i väldigt mycket av de här resonemangen att man har, när man säger att man inte ska bry sig om vad forskare i andra discipliner säger. Det är ett väldigt stort fel är att man tror att man kan förklara olika uppfattningar, så olika vetenskapsriktningars framgångar eller brist på framgång utan att ta hänsyn till huruvida de är framgångsrika i vad de försöker göra, alltså att förklara att övertygelsekraft faktiskt är något som påverkar och att det inte bara handlar om makt. Sen är det en nyttig påminnelse att det inte alltid bara är övertygelsekraft som påverkar, men att helt bortse från det leder väldigt fel. Och i det här fallet har det lett till att det finns en ganska omfattande försvar av pseudovetenskaper. Ja, sen har de ändrat sig faktiskt, kan man säga. Så numera så är det bara en enstaka person från de här kretsarna som fortfarande driver ett vetenskapsförnekande om klimatvetenskapen. Men jag har tittat lite grann på och försökt att se vad som förorsakade detta, och det kan inte hävdas att det beror på att det kom starka vetenskapliga belägg eller någonting sånt, utan det här konsensus som vi talar om, det var välbekant och det insåg de här personerna själva redan 1988, kan man säga, att konsensus i klimatvetenskapen om de globala klimatförändringarna fanns. Så att det var inte det som påverkade, utan det var när man hamnade i fel sällskap. Och problemet med det här att man hoppat av från den här saliga verksamheten att förneka klimatvetenskapen. Problemet med att man hoppar av inte därför att man blivit övertygad om vetenskapen, utan därför att man har hamnat i dåligt sällskap. Problemet med det är ju att då har man inte motståndskraften mot att göra om samma misstag igen. Så att jag tycker att det finns fortfarande en del att lära där. Ja, det här blir lite ett potpurri, för jag har faktiskt en sak till som jag ska prata om, och det bygger på helt och hållet pågående forskning där jag har studerat antroposofiskt klimatvetenskapsförnekande, som är någonting som jag för lite mer än ett halvår inte ens visste om att det finns. Men det är faktiskt så att inom antroposofin så har det funnits och finns fortfarande en väldigt stor skepsis mot klimatvetenskapen och ståndpunkter som går ut på att det inte pågår något farligt klimatförnekande. Ganska länge var det den dominerande uppfattningen, och läser man deras officiella veckoorgan Das Götianum så kan man konstatera att det var först under det förra årtiondet som det blev ett tydligt skifte från att det dominerades av klimatvetenskapsförnekande till att man nu säger sig ingå i rörelsen för att åstadkomma klimatförändringar. För att åstadkomma en klimatpolicy som gör slut på den hemska utveckling som pågår i klimatet. Men jag har alltså tittat på argumentationen här, och det är så att som man kunde vänta sig så spelar Rudolf Steiner stor roll.
Han talade en massa om samband mellan himlakroppar och allt möjligt som händer på jorden, och det innebar då att vädret skulle kopplas till och klimatutvecklingen skulle kopplas till astrologi. Och det betyder i sin tur att det blev väldigt cykliska förlopp, och det här att det går alldeles förfärligt snett åt ett håll, det var inte så förenligt med detta. Och sen var det en person som hade en väldigt stark ställning inom antroposofin som hette Günter Wachsmuth, som blev utsedd av Steiner till någon sorts chef för naturvetenskapen inom antroposofin, och som man därför i vissa kretsar inom antroposofin citerar med nästan samma vördnad som man citerar Steiner. Han hävdade att det skulle komma en av rent naturliga skäl en 500 års period som skulle, där det skulle bli varmare, och har en del antroposofer sagt att ja, det är det vi ser, och då är det liksom ingen anledning att oroa sig, för att enligt samma förutsägelse så ska det sen då gå tillbaka och bli kallare igen. Det finns andra antroposofer som håller på att själva försöka studera himlakropparna och se hur olika konstellationer mellan planeterna, alltså astrologiska konstellationer, skulle avgöra klimatet. Det finns andra, så det är ganska varierande. Det finns andra som hävdar att koldioxid är så nyttigt för växterna så att man borde se till att ha mer koldioxid. Det är en fördel om vi kan få mer koldioxid. Det finns de som i stort sett bara tar in påståenden från den klimatvetenskapsförnekandet utanför antroposofin. Och vad är det som är det gemensamma för det här? Ja, det gemensamma är väl egentligen att de som förnekar klimatvetenskapen inom antroposofin, och det är fortfarande en stor grupp som gör och mycket aktiv som skrivande, de har väldigt svårt för det här med att det inte skulle vara såna här antroposofiskt bestämda cykler, och att de här långa, de här förutsägelserna som Steiner har gjort om vad som skulle hända i framtiden, att de kanske då inte kunde stämma. Så att det är ganska mycket, så är det då att det här synsättet som klimatvetenskapen presenterar stämmer inte överens med hur de vill att sådana här frågor ska se ut, helt enkelt. När de anpassade sig så var det inte för att de fick tillgång till ny vetenskap, där de haft tillgång till länge, men nu är det så att det officiella veckoorganet, som också på senare år har gjorts om till en mer utåtriktad tidskrift, den har antagit en linje som är positiv till en kraftfull klimatpolitik, och som säger att vi är på fel väg och så vidare. Det har skett samtidigt som andra anpassningar i den tidskriften. Till exempel så är det så att för 15 år sedan så fanns det någon som en artikel som gick ut på att man inte skulle bygga bergtunnlar därför att andeväsendena i berget, alltså bergtrollen, var emot det. Och det förekom ungefär samtidigt, jag har läst ganska mycket Götianum så jag har sett en del, det förekom också någon som hävdade att det fanns människor som kunde leva utan att äta och sådär, alltså en klassisk myt som fördes fram. Så att de har försökt att bli lite mera, ska vi säga, offentligt trovärdiga, och de har gjort en anpassning till en stark opinion. Det har de gjort för. Antroposofin är väldigt anpassningsbar, vilket visade sig i hur de hanterade nazismen och hur de hanterade att nazismen tog slut. Och de anpassade sig ganska effektivt i bägge fallen. Och hur effektivt som för några decennier sen kommer framställa sig själva som närstående miljörörelsen, trots att det egentligen är ganska stor skillnad mellan
antroposofin och de idéer som förs fram i den nya rörelsen. Så att de har, men de, det är samma sak med dem som med det här andra gänget jag talade om, att de har anpassat sig efter en opinion, men de har inte lärt sig vetenskapen. Och det betyder tyvärr att risken finns att man gör om samma misstag igen. Och ja, därmed tänkte jag sluta. Ja, tack så hemskt mycket. Fascinerande ämne, absolut. Vi har fått in 3 stycken frågor. Men så, då har jag inte räknat de som jag har här, som jag själv har skrivit ner. Så jag tror att det finns en del att diskutera. Så mitt förslag är här nu att vi tar ungefär en kvarts paus. Så, okay. Tack så mycket. Då ska ni vara välkomna tillbaka. Då har vi faktiskt fått in någon enstaka fråga till i pausen, så det är väl jättebra. Så att jag tittar väl här vad folk har skrivit, och då kan vi börja med den första frågan, den som har fått flest röster här. Magnus Timmerby undrar, du sa kort att klimatförnekarna har kommersiella intressen. Är det inte mer bloggare och YouTubers som syns? Ja, alltså det är naturligtvis båda delar, och det finns väl inget särskilt god kunskap om vad som varit viktigast. Men man kan väl konstatera att det började väldigt mycket med verksamhet som var finansierad av kommersiella intressen, nämligen av fossilindustrin. Flera av de stora oljebolagen har ägnat sig väldigt mycket åt att finansiera skenbart självständiga organisationer som sysslade med att förneka klimatvetenskapen. Och sen har intressant nog tobaksindustrin, som verkar vara allmänt mot vetenskapen, de har också hjälpt till med detta, och de tyckte att de skulle vara solidariska med oljeindustrin. Och alltså hela, det finns studier av detta som visar att de böcker som har kommit ut där olika argument har hävdats, framförallt i USA men även i Storbritannien och i Australien, att de böcker som har kommit ut som har hävdat olika såna här klimatvetenskapsförnekande ståndpunkter, de har till allra största delen varit finansierade av såna här think tanks som i sin tur hämtar pengarna från oljekällor, om man så säger. Det betyder då att den grundläggande argumentationen kommer väldigt mycket därifrån. Men sen är det väl så också att den här frågan har kommit att appellera till många människor som är starkt motståndare till statliga ingrepp i ekonomin. Och därför så finns det ju så finns det ju också en stark sån drivkraft hos, ja, till exempel bloggare och andra som försöker att driva de här påståendena. Så att ett ursprung, jag tror väldigt mycket av argumentationen kommer från de här kommersiella intressena, men jag håller med om att det som sen så driver det vidare i stor utsträckning i andra intressen. Och där tror jag att det tydligaste är det här väldigt starka, den här väldigt starka kopplingen till politiska uppfattningar, som man tycker inte nödvändigtvis måste innebära att man ska tycka att man inte ska göra någonting åt klimatproblemen. De kan väl istället tycka att man ska göra det på sätt som är förenligt med deras ekonomiska modeller. Men tyvärr så har det blivit på det här sättet. Mest utpräglat i USA, där vi har ett stort politiskt parti som har anammat den här beklagansvärda ståndpunkten. Men det är likartat i andra länder också. Ja, vi kan bara flika in. Vi chattade lite här i pausen, du och jag. Och du sa det att det är inte lika vanligt att man träffar på svarta hål förnekare. Och det finns, för dels finns det inga kommersiella intressen i det, och dels är det inte heller någonting som kanske berör folk på det viset. Det är ingenting i svarta hål som gör att vi förväntas förändra vårt sätt att leva på något sätt. När jag skulle gjort det, så skulle man kunna förvänta sig motstånd för de som inte vill göra just de förändringarna. Mm.
Okej, då kommer det en fråga som kanske kan vara lite svår att svara på, men du får göra ett försök. Teddy undrar, jag är lite nyfiken på hur du ser på Gerhard Hasselhoffs syn på klimatfrågan och att han lämnade WOFs styrelse på grund av Stockholmsinitiativet. Och vi kanske ska börja med att nämna vad Stockholmsinitiativet är för någonting, för de var lite tynande tillvaro nu, tror jag. Ja, alltså jag vill framförallt veta, jag vet inte själv vad Hässlom har för uppfattning i klimatfrågan, så att det kanske går att få hjälp med det. Nej, okej, då kanske om det går att ställa en extra fråga där som förtydligar frågan lite grann. Att till exempel frågeställaren så kan få återkomma till den frågan. Ja, men då pausar vi den lite grann. Då tar vi det nästa. Och det här tycker jag då är det million dollar question. Finns det något effektivt sätt att omvända en klimatförnekare? Ja, jag skulle vilja säga att det här är en fråga, för först ska jag säga att det här är en fråga som väldigt ofta dyker upp, och när jag började bedriva sån här verksamhet att kritiskt granska pseudovetenskap, det sades det ofta till mig, bland annat av min dåvarande handledare, jag var doktorand då, att det där är ju helt meningslöst, därför att du kommer aldrig kunna övertyga dem som tror på de där sakerna. Och det är på sätt och vis rätt, men det, för det finns en liten grupp av personer som har bundit upp så mycket av sin identitet och av sin sociala tillvaro och allt sådant kring en sån här övertygelse, så att de är väldigt, väldigt svåra att påverka. Det finns enstaka exempel på folk som har lämnat en pseudovetenskap och tagit avstånd från den, men det är relativt sällan. Däremot så finns det ju en hel skala, och det finns väldigt många som kanske lutar åt den uppfattningen och som säger att en väldigt vanlig sätt att hantera det här är att säga att man kan inte veta vilket ungefär. Och så att om man bortser från den här så hårda kärnan som egentligen är de som driver frågorna allra mest, så finns det, omkring dem finns ett mycket, mycket större grupp av människor som man kan då påverka. Man kan förhindra kanske att de närmar sig den hårda kärnan. Man kan kanske också ofta hjälpa dem att se, att få insikter de tidigare inte haft. Så att man ska inte ge upp om människor som liksom inte tillhör den här hårda kärnan. De går ofta att påverka. Och sen är det som i alla andra opinionsbildning att folk blir mindre aktiva när de ser att de flesta har en annan uppfattning, och det tror jag också gäller motståndare till klimatvetenskapen. Så jag tror att man kan påverka dem, och man kan påverka dem med goda sakargument. Det finns också forskning om detta. Det är alltså forskare som har låtit folk se olika former av påståenden och se hur de reagerar på de här påståendena. Och man har alltså då provat olika former av budskap och sett hur de budskapen påverkar vad de tror om klimatvetenskapen. Och det där är naturligtvis begränsat, för det handlar bara om typ inloppet för några timmar, eller ibland man har uppföljning efter en vecka. Men det som kommer fram där, det är då att allmän förståelse för hur pseudovetenskap fungerar verkar vara väldigt effektivt. Jag har ibland själv märkt, detta är bara en liksom intuitiv känsla som råkar stämma överens, eller erfarenhet som stämmer överens med den här forskningen som är välgjord, som är det viktiga. Men jag har fått några erfarenheter av att jag tycker att jag har kunnat få folk att tänka mer kritiskt om en pseudovetenskap när jag hittat någon annan pseudovetenskap som de har insett felet på, och därför är beredda att tillbaka visa. Så att det här att förstå
vad det är som får oss att tro på saker och ting som inte stämmer och så vidare. Det tror jag är viktigt. Och så det finns forskning som tyder på att människor kan påverkas av rationella argument, och det är ju trevligt. Ja, okej. Okay. Så sammanfattningen är att det är inte hopplöst, men det är svårt. Nej, det går lite grann, men man ska inte tro på underverk i det här fallet heller. Okej, okay. Nu ska vi se. Nu har vi Teddy, han har förtydligat sin fråga där om Stockholms initiativet. Han skriver så här: om jag förstod det rätt så ansåg han att det var mobbning av från VOFs styrelse att utnämna Stockholmsinitiativet till då årets förvillare, vilket år det nu var, om det var 2013 eller 12 eller något sånt. Och så därmed lämnade han styrelsen i protest. Och ursprungsfrågan var: hur ser du på hans syn då på klimatfrågan och att han lämnade VOF på grund av detta? Ja, jag tycker naturligtvis att det var ett väldigt bra beslut att tala om att detta är förvillare. Och det kan jag då så säga bara beklaga att det finns folk som stödjer vår uppfattning i övrigt som inte också kraftfullt stödjer klimatvetenskapen. Så att det är väl bara att beklaga. Jag vet som sagt inget närmare om hans drivkrafter och föreställning om detta i övrigt. Men det är konstigt att säga att detta skulle vara mobbning. Det handlar om att påvisa att en organisation är helt fel ute. Och det har vi ju väldigt god vetenskaplig grund för att konstatera. Jag kan säga det att vi i styrelsen fortfarande får då och då mejl och åsikter om just den här utnämningen, och det är nog den som har varit skapat mest känslor de senaste 10 åren, tror jag. Så det är väldigt, du nämnde kanske inte det, men det är ofta väldigt känslomässiga ställningstaganden folk har också, och det är svårt att komma åt dem. Ja, men det är intressant att du säger det här med känslomässigt, för att jag uppfattade som att det finns en grupp av människor som har en oerhört stark så att säga, känsloreaktion i just det här, och som gärna vill framstå själva som att de är väldigt rationella, och att alla som stödjer klimatforskningen och litar på klimatforskarna är irrationella. Så att det finns nog väldigt mycket känslor i detta, men vi måste låta våra ställningstaganden i vetenskapliga frågor styras av förnuftet, och då måste man ta det här ställningstagandet. Vi ska inte ifrågasätta det konsensus som finns bland klimatforskare. Ja, då har vi Jens som frågar: hur kan man se skillnad på förnekarideologier å ena sidan och riktig vetenskap å andra sidan? Mer än könsfördelning. Du talade lite om könsfördelning, men finns det andra skillnader så att säga på folk som förnekar vetenskap? Nej, alltså detta var ju bara en sociologisk iakttagelse som jag inte riktigt vet vad jag ska göra med, men jag tycker det är lite trevligt att kunna påvisa att det är väldigt, man ska vända på det och säga att det är väldigt ont om kvinnor bland vetenskapsförnekare. Så att de är faktiskt trots allt bättre företrädda inom vetenskapen, ja. Om inte tillräckligt. Alltså i övrigt så är det ju så, och det vill jag väldigt starkt framhålla, att man måste ju alltid bedöma varje påstående för sig. Det förekommer ibland i såna här diskussioner en idé om att man ska ha väldigt enkla allmänna kriterier, men till syvende och sist så måste man alltid avgöra vad som är rimligt och inte rimligt i att ha som ståndpunkt i den specifika frågan. Och det betyder också att även vi som har sysslat mycket med att granska pseudovetenskap inte kan så att säga anse att vi sitter inne med någon sorts allmängiltig sanning om detta, utan om det dyker upp någon pseudovetenskap som handlar om neurologi, så kan inte jag sitta där och som inte är neurolog och
avgöra den, utan det måste ju neurologerna göra, och det gäller för alla andra vetenskaper också, att det är så att säga den inomvetenskapliga specialiserade kompetensen som behövs för att avgöra om ett påstående eller en teori är pseudovetenskaplig eller inte. Och det som man kan göra mera, från mer generella utgångspunkter, är väl att bidra till en klar definition av begreppet pseudovetenskap som kan användas i olika sådana sammanhang. Men alltså, kriteriet måste handla om, är det om kvaliteten i påståendena. Och där handlar det alltså inte om allmän vetenskaplig kvalitet, utan det handlar om huruvida påståendena är så uppenbart otillförlitliga och felaktiga att det måste anses vara helt ovetenskapligt och ställa sig bakom dem. Ja, då har vi en fråga till här. Christian frågar, finns det en bra samlingsplats eller sajt för att hänvisa alla nivåer av förnekare till? Från den totalt okunnige till den som hakat upp sig på Curry, Bengtsson med flera? Ja, alltså någonstans där man skulle kunna läsa till sig om såna här saker. Nej, inte riktigt. Det finns ganska mycket information. Det finns en väldigt bra sida som underhålls av klimatforskare som går igenom i princip alla såna här argument som brukar framföras mot klimatvetenskapen. Och det finns liknande inom en del andra sådana områden också. Men en sån sajt skulle bli väldigt stor om man så säger. Men det är en bra... För en tid så var det väldigt populärt att skapa sajter med länksamlingar, men jag har inte sett någon riktigt bra sån på det här. Det kanske, jag vet inte om någon annan som känner till någon sån. Men... Jag vet en, men just nu så kommer inte namnet för mig, men en australiensisk och jag tror amerikansk samarbete som har gjort just om klimat... Jag ska se om jag kan leta upp vad det är, så kan vi kanske posta en sån länk i mötes... flödet här sen tillsammans med, och då hoppar jag lite i frågan för det hänger kanske ihop med en fråga här som C nu har, som säger var kan vi hitta de nämnda artiklarna, och jag vet inte om han menar specifikt de du har skrivit själv eller de du har nämnt. Det är det han menar. Det ena är en artikel som är alldeles ny, som är den som går igenom de här kunskapsrelativismen, och den är publicerad i en tidskrift som heter European Journal for Philosophy of Science. Och den andra kom 2017 i en tidskrift med längre namnet Studies in History and Philosophy of Science, och den heter Science Denial as a Form of Pseudoscience. Ja. Om du har länkar till det så vore jag tacksam om du kunde skicka över det, så kan vi kanske förmedla det till alla för att slipper folk googla fram dem. Då ska vi se här. Här har vi en till. En anonym fråga här nu. Ska man aldrig vara skeptisk till klimatalarmistiska påståenden? Ja, det beror ju helt och hållet på vad som menas med klimatalarmism. Men hittills har jag, när jag hört uttrycket klimatalarmism, bara hört det användas om ståndpunkter som jag finner högst rimliga, nämligen dels ståndpunkter som i princip bara säger att IPCC:s internationella klimatpanelens liksom det scenario som de framför som det mest sannolika, att det är det man ska räkna med. Det brukar en del kalla för klimatalarmism. Det är den vanligaste uppfattningen jag hört om detta. Och sen så finns det ju folk som pekar på möjligheter att det skulle kunna vara ännu värre. Och det kan man göra inom ramen för god vetenskap, och i synnerhet som man inte säger att detta vet jag säkert, utan säger att detta är en möjlighet. Och det kan man se om man tittar lite noggrannare i konsensusrapporter från IPCC, att man förvisso nämner att det finns osäkerhet om en del saker som skulle kunna göra att det blev ännu värre. Och inte heller det tycker jag man ska kalla för alarmism om det framförs med en korrekt beskrivning av hur det förhåller sig till
kunskapsläget. Sen klart man skulle kunna tänka sig att det skulle kunna komma fram påståenden som är felaktiga och hävdar att det är ännu värre än vad vetenskapen säger. Och sådana påståenden, om de kommer fram oavsett vilken rubrik man sätter på dem, så ska man naturligtvis se till att de ersätts med vetenskapligt välgrundade påståenden. Ja, det beror på, helt enkelt på hur bra argument som förs fram, skulle jag säga. Ja, jag tror att det är ju alltid svårt att veta vad man ska mena med sådana här allmänna ord som alarmism. Men jag uppfattar det som att det som brukar kallas för klimatalarmism faktiskt inte är några påståenden som strider mot vetenskapen, medan anklagelser om klimatalarmism väl normalt sett framförs av folk som inte strider mot vetenskapen. Okej, en fråga till här då från Fredrik. Du nämnde postmodernismen tidigare. Kan man säga att det var den som öppnade dörren till att man nu kan hävda rätten till sin egen subjektiva sanning inom citationstecken? Det är svårt att säga. Alltså, det är en postmodernism är en sån här riktning. Men det har funnits såna uppfattningar långt tidigare som har framförts av enstaka författare. Det finns en del tror man kan säga att det fanns en del sådana tankar i delar av den riktning som under 1800-talet som brukar kallas för romantiken. Och det finns en hel del från historien om den filosofiska skepticismen och så vidare. Så att tankefiguren att sanningen är helt individuell, den kan man spåra tillbaka tidigare. Och sen är det ju så här också att det är väldigt svårt att diskutera kausalitet när det gäller idéer. Men jag tycker ju då att det är rimligt att säga att den som aktivt propagerar för en uppfattning kan sägas bidra till den uppfattningens spridning, vilket innebär till exempel att de här sociologerna jag talar om som under 90-talet påstod att klimatvetenskapen var helt otillförlitlig trots det konsensus som kände till, att de bidrog till att sprida den uppfattningen och därigenom skaffade sig ett medansvar för att den blev så spridd. Och det är som man brukar resonera i idéhistorien. Det är ju som i den vetenskap där man har störst anledning att fundera över de här sakerna. Att den som aktivt sprider en uppfattning, försöker sprida en uppfattning, bidrar till spridning och att det är att andra anammar den. Men det handlar om bidrag, och sen är det väldigt svårt att säga att en idé beror helt och hållet på att en idés utbredning beror på helt och hållet på att någon viss person eller grupp har fått fram den. Så att jag tror man ska vara lite försiktig, och jag tror att den nivå som man oftast ligger på i idéhistorien är att vara försiktig i sådana avseenden och hellre tala om att någon bidrar att man bidrar till idéers bidrar till samhällsförändringar genom att hävda. Formuleringen i frågan var öppnade dörren till, så att det kan vara det kanske. Ja, då kanske just det. Men det är riktigt. Öppna dörren till kan man ju åtminstone säga, eller hjälpte till att öppna dörren till. Ja. Då ska jag dock säga att vilket jag inte visste innan jag gjorde den här ganska stora empiriska studien av klimatvetenskapsförnekande i de här kretsarna. Jag tittade lika noga på postmodernism, alltså som är en riktning framförallt inom litteraturvetenskap och viss mån inom filosofi, men väldigt mycket inom litteraturvetenskap, som är starkt både i Europa och Nordamerika. Tittade både på den och på Science and Technology Studies. Och jag hittade väldigt mycket mindre av sådana här tendenser inom det som brukar räknas som postmodernism, men inom det som räknas som Science and Technology Studies. Och det beror helt enkelt på att postmodernisterna har i regel inte intresserat sig så väldigt mycket
för naturvetenskap. Det finns vissa undantag, men för det mesta har de inte gjort det. Och därigenom så har de nu spelat en mindre roll, vad jag kan se, än de som verkade inom Science and Technology Studies. Ja, det var den sista frågan, men nu har jag ju skrivit en jättemassa. Jag tror att om jag får lov att framföra en fråga kanske, som inte håller på hela natten här. Det kunde vi gjort annars. Men du har pratat lite om politik också, om att klimatskepticism och sånt ofta kommer från höger. Medan då jag skulle säga att kunskapsrelativism och kanske postmodernism och även kanske antroposoferna ser jag lite mer som vänsterrelaterade. Vad säger du om det? Om vi börjar med postmodernister och science and technology studies så är det blandat med sociologer, inklusive de inom science and technology studies. Det är en grupp av forskare där vänsteruppfattningar är betydligt vanligare än högeruppfattningar. Och det är så att, jag refererade resonemang av den här battle som egentligen var ett försök till en vänsterpolitisk argumentation mot klimatvetenskapen. Det kanske jag var väldigt otydlig om, så det är bra att vi har möjlighet att förtydliga detta, att orsaken till att de här människorna kände sig tyckte att de hamnade i dåligt sällskap när den här oljebolagsfinansierade klimatförnekandet kom igång, var naturligtvis att de politiskt uppfattade sig som och räknade sig till en helt annan del av det politiska fältet än oljebolagen. Så att det stämmer nog. Och det var, den här att stödja vid underdog, det var väl också någonting som de själva uppfattade som vänsterpolitiskt. Men det är lite oklart hur man ska klassificera det, tycker jag, eftersom det inte handlade om någon som var underdog i sån bemärkelse som förknippas med politik då, utan var en kunskapsfråga om vilken kunskap man hade och vilka uppfattningar man hade i såna här frågor. Men det tror jag nog att man kan säga. Frågan om så att man kan säga att de här, och det gäller ju, om man säger det här har ju till största delen rört sig i USA. Klimatvetenskapsförnekandet är ju väldigt stor utsträckning drivet i USA, och i USA så är ju akademiker på verksamma universitet, där finns en ganska kraftig övervikt som folk på den halvan av den amerikanska politiska skalan. Så det är överraskande, men det är helt riktigt. Postmodernismen, särskilt i Europa, kanske det finns en sån tendens också, jag är inte alldeles säker på om jag skulle tro det. Eller antroposofins politiska hållning, så är det väldigt komplicerat. Ja. Det är så att jag kan inte låta bli att dra historien väldigt kort, och det är så att antroposoferna växte fram ur en miljö som brukar kallas för folkish, som var en, så att säga, en starkt tysk nationalistisk riktning eller grupp av riktningar. Och det är samma, så att säga, mylla över vilken nazismen växte. Günter Wachsmuth, som jag nämnde, som var en väldigt betydelsefull person inom antroposofin, han uttalade sig positivt om nazismen. Och antroposoferna var ganska, alltså de anpassade sig till nazismen i väldigt stor utsträckning. Men de hade problem. De problemen berodde framförallt på att de ville inte helt underordna sig nazisterna. De tyckte att Rudolf Steiners läror var mycket bättre än någonting annat, och de tyckte då, och ville alltså då inte underordna sig. De hade redan en fyra. Ja. Ja, de hade det. Och de
Så att de fick problem med det slaget, men de klarade sig ganska länge. Och sen är det så att det, när de till slut då blev förbjudna så kunde delar av antroposofin ändå hanka sig fast. De klarade sig riktigt bra tills Rudolf Hess åkte iväg till Storbritannien, för att han var positiv till de och andra liknande esoteriska rörelser, så att han skyddade dem rätt bra. Sen gick det sämre, men då hade de faktiskt lyckades som hålla igång en viss lite verksamhet med hjälp av SS, så att det var så att inom SS så hade det varit lite grann av en stat i staten, så de kunde ta sig vissa friheter, och de, bland annat var det så att det drevs biodynamiska lantbruk med slavarbetskraft i koncentrationslägren, så att det var väl i stort sett den enda antroposofiska verksamhet som kunde bedrivas mot slutet av nazistväldet. Antroposoferna har själva gjort en väldigt stor affär av att de faktiskt blev förbjudna, att det antroposofiska sällskapet blev förbjudet. Men då ska man observera att nazisterna förbjöd ju väldigt många riktningar som liknade dem själva rätt mycket. Bland annat ariosoferna, som hade uppfattningar som var väldigt lika nazisterna, förbjöds bara därför att de också ville vara självständiga. Så det räckte liksom, så att... Men de gjorde stora anpassningar, och det finns väl dokumenterat hur mycket de försökte anpassa sig till nazismen. De gick inte i motståndsrörelsen, men de fick ändå svårt. Ja. Efter andra världskriget så har de försökt anpassa sig efter olika politiska riktningar. Och tittar man på antroposofin idag så finns det olika politiska riktningar, ja, företrädda där. Det är väldigt tydligt om man sätter sig och läser antroposofiska tidskrifter att politiska meningsmotsättningar spelar en ganska tydlig roll där, och det finns sådana antroposofer man läser som alldeles tydligt verkar tillhöra den politiska vänstern. Det finns sådana som verkar alldeles tydligt tillhöra den politiska högern, i så att säga vanliga, ungefär som folk i vilket grupp som helst kan tillhöra olika politiska riktningar. Och jag skulle inte vilja säga att man kan liksom tydligt säga att det är en vänsterinriktat eller högerinriktat. Det är mer komplicerat än så. Ja, jag tror att det är ganska komplicerat faktiskt. Ja, jag tror vi ska hålla där. Det har varit jätteintressant. Jag, som sagt, jag har mitt papper här, men jag kanske skickar frågorna på mail till dig sen. Men jag tror att det är rimligt att hålla här. Tack så hemskt mycket, Sven-Ove. Det har varit fantastiskt kul att ha det här. Och kanske någon gång i framtiden att vi kan få dig tillbaka och prata om någonting annat. Ja. Så tack så hemskt mycket. Tack. Tack allihopa. Ja, då ska jag bara innan vi avslutar och nämna igen att vi har ju nästa föredrag redan bokat den 10 november. Så har vi en annan före detta ordförande i WOF som ska prata, och det är Dan Larhammar. Han är ju numera preses för Kungliga Vetenskapsakademin, och igen, han ska prata om Nobelpriserna i år och lite grann om Nobelprisarbetet bakom kulisserna. Allting går inte att avslöja, jag har han redan berättat för mig, men det finns lite saker som man kanske kan avslöja i sådär, lite i förtroende. Det kan vara kul att höra, the inside story. Så tack så mycket allihopa, det var allt för idag, och vi hoppas vi ses igen den 10.